Jag står sju kilometer från Mosul, Mosul ligger här bakom oss. IS beskjuter det här området med bland annat Dushka, det var en kula från Dushka som slog ner här för ett tag sedan bredvid oss. Det är också luftbombningar, det är USA-koalitionen som bombar, som man har hela tiden, luftbombningar och Eh, artillerield. det eh, vi befinner oss just nu så är det Persmärga som håller det här. Eh, en kolonn av irakiska armén är också på väg hit. Så, att så fort som Persmärga har rensat tagit det här området klart så kommer irakiska armén att kunna åka in och åka in i själva Mosul. Eh, områdena både till vänster om oss och till höger om oss. och bakom oss är kontrollerade av IS. Så att det enda området där IS inte finns det är då rakt framför mig. När vi åkte hit så var det också en bulldozer som gick före eh, och många fordon så att eh, den marken är inte eh, minerad, eller i alla fall inte längre. Eh, men vi korsade också en väg som persmärgade hade spärrat av för att det var ID's överallt, och det här är ju så också då som IS kontrollerar eh, att det ska bli svårare att komma in till staden. Eh, precis för ett tag sedan också så var det en soldat som fick splitterskador av en IED. Eh, och vi har också satt på vägen hit en bil som var exploderad. Men bakom oss nu har vi alltså Mosul och slaget har börjat.